Då ska vi till Kiruna, eller nästan i alla fall, för det är där kriminalserien Rebecka Martinsson är inspelad och utspelar sig. Ikväll är det premiär för andra säsongen med Sascha Zacharias i huvudrollen. Du vill komma tillbaka till bo här uppe. Där är mitt hem. Du kommer hit och gör allt på ditt jävla sätt. Du bryr dig inte om vad någon annan säger och tycker. Vad håller du på med? Dra dig ur medan du kan. Det var mitt fel att de dog. Gör någonting då! Det är för sent. Och nu finns Rebecka Martinsson med oss. Välkommen Sascha. Tack. Andra säsongen, men första med dig som huvudroll. Eftersom du tog över den rollen från Ida Engvall. Ja, precis. Hur var det? Jo, men det var lite nervöst i början såklart. Men det känns också jättestort att jag fick ta över en sån stor roll från en sån duktig skådespelerska. Mm. Och sen var jag glad att serien kunde fortsätta då. Så att alla som var med, man är ju en person i ett stort team. Mm. Så att det är ju kul för alla andra som har jobbat med det så länge att det blev av. Mm. Försöker man liksom ta över det arvet då och bara liksom förvalta, eller sätter du din egen spin på Rebecka Martinsson? Alltså jag är ju jag, men det finns ju böcker om Rebecka Martinsson och jättemycket att hämta av material och bli inspirerad av. Så det, förutom att jag såg hela serien, första serien flera gånger, så gjorde jag ju såklart min egen del, men jag hade jättemycket material och basera min tolkning av Rebecka Martinsson på. Mm. Vad tycker du om henne? Ja, jag tycker om henne jättemycket. Ja. Absolut. Men jag är ju partisk. Så inte fråga mig. Nej, men det var en underbar roll att spela. Och det var verkligen en dröm för mig som gick i uppfyllelse att jag fick spela en sån här fin och svår karaktär. Och apropå fint, det såg vi i trailern där. Det är ju fantastiska miljöer. Vi har ju tjuvkikat på första avsnittet också. Och man får ju mer av det. Bara liksom anslaget där. Hur är det att spela in där uppe? Det är underbart. Det är verkligen så fint som... Alltså jag skulle säga att det är nästan finare i verkligheten. Det är nästan svårt att få in den här mastodontiska miljön, de här otroliga bergen och naturen. Men jag tycker att de har lyckats bra och det finns ju fantastisk teknik idag att filma med. Mm. Med såna drönare som kan liksom följa en... Ja, nu kanske man inte ser det just på de här, men det kommer synas mer i serien. Så att, det var underbart. Och en speciell tid också, för din dotter var med och fick komma in i samhället, gick på förskolan det var där lämnade jag en bit av mitt hjärta på den förskolan som var där. Det var ett ur- och skurdagis. Barnen fick vara ute hela tiden. De satt runt, jag har en lilla mischa där. De var så små tomtenissar som gick runt och skottade snö och hade snamemössor och grillade ute. Oj, ännu mer bild av mischa. Ja. Där är nu är hon tillbaka i stan och har blivit en Stockholmstjej där, tuff. Men i Kiruna så fick de liksom leka runt i naturen, så att det kommer vi sakna. Mm. Ja, det blir en annan nivå på ur och skur där uppe om man jämför med Stockholms. Mm. Barnen var tuffa. De klarade verkligen av det där klimatet jättebra. De sov ute i vagnarna och de kunde ta sig fram i snön. Små barn med 2-3 års ålder skottade verkligen snö och åkte skidor. Och du vet, det är man inte så van med här. De har tränat sedan de varit liksom... Mm. Så fort de har lärt sig att gå så har de klarat av det där. En sak som är väldigt intressant är man liksom tänker skådespelerska, stor roll, ett säsong, sådär. Ja, du är inte nöjd med det, du ska också bli tandskötare. Tandsköterska, ja. Nej, men alltså jag har ju haft en ganska berg- och dalbana i min karriär. I Italien så gick det väldigt bra, där var det stabilt att kunna jobba som skådespelerska. Men sen när jag flyttade hem till Sverige så har inte jag haft så mycket jobb. Så jag har haft massa olika jobb, verkligen. Allt från... undersköterska till barnflicka till diskare till servitris. Och sen ville jag egentligen jobba inom vården sedan jag var liten. Så det är klart, det är en del av mig att jag vill ha ett jobb som har med människor att göra. Och jag vill ha ett jobb som är verkligt också. Mm. Det är ju såklart skådespeleri också. Men på ett annat sätt. Där är ju mer liksom att skapandet och gå inåt väldigt mycket. I alla fall för mig är det så. Medan när jag får jobba med andra människor och verkligen se så här. Ja, men titta, nu mår du bättre. Nu kunde jag hjälpa dig. Mm. Det är en väldigt skön känsla. Så direkt också. Ja, direkt, exakt. Och det är verkligt. Kultur fyller ju ens själ, men man behöver ju tänder att äta med, eller man behöver gå till läkaren. Så det är liksom de här basala behoven. Mm. Att kunna göra någonting som hjälper en annan människa med det. Det kan också vara att jobba i mataffär och se till att man får bröd och mat. Det är också en sån grej som är livsviktigt. Så det känns skönt att jobba med ett sånt jobb. Det känns rejält. Så. Ja, det är på riktigt. Ja. Mm. Ja.
Men du, tänker vi på samma fråga? Ja, jag tror det. Ja. Nej, men det är ju speciellt, inte bara för din bransch, men också så är vi alla privatpersoner. Din pappa, 84 år, Sven-Bertil Taube. Hur förhåller ni er till i det läget som vi befinner oss nu? Ja, han bor ju inte i Sverige, han bor i London. Och där är det helt nedstängt, så de går ju inte ut överhuvudtaget. Men han har fin hjälp från sin fru och min lillebror som är där och hjälper till. Så att vi får ju börja prata med Skype med varandra nu. Liksom. Det finns inget annat sätt, så att det... Det är som det är. Man får ju liksom se att den här distansen, det är för deras bästa. Så att, ja. Men det är en märklig vardag att befinna sig i. Ja, det är det ju. Verkligen, det är jättesorgligt. Åtvingade distansen. Ja, och speciellt kan jag tänka mig när man är äldre och ens barn och barn, man blir så himla viktiga, ännu mer viktiga. För att man kanske man har vänner som har gått bort också. Det kan bli en enorm ensamhet. Så mitt hjärta blöder verkligen för de människorna som sitter där själva. Men det är tur att vi har den teknologin vi har i alla fall. Ja. Det är alltid någonting. Absolut. Man kan ju äta middag tillsammans. Det gjorde jag förut faktiskt när jag bodde i rum med min mormor. Då sa jag, ska vi äta nu? Så satt vi och pratade och hade vi liksom en Skype-konversation. Det var jätteskönt, för då kunde man se uttrycket på varandras ansikten och nyanser liksom. Så att det är tur att vi har det. Verkligen. Stort lycka till och grattis till säsong 2 då av Rebecka Martinsson. Ja. Premiär ikväll. Ikväll på C-more. På C-more. Bra. Alla som inte redan sett det får kika då. Det har vi gjort. Det var bra. Vi går vidare.